Alltså jag började vara med i föreställningar på Operan sedan jag var 10 år gammal. Så jag har verkligen vuxit upp i det här huset och jag har fått se fantastiska artister framför mig och kommer säkert att få se fantastiska artister bakom mig. Så det är någonstans att få vara del utav den här historien som Kungliga Baletten står för är magisk. Och jag är så glad att kunna bidra så som de där framme bidrog till mig. Att det blir som cirklar som sluts. Kungliga Baletten för mig har alltid stått för artisteri och att vi sätter upp baletter nästan i deras första framförande. Men som Manon, vi var det första kompaniet som fick dansa Manon efter att den gjordes i England. Att vara konstnärlig och artistisk på scen, det är det viktigaste. Annars så kan du säkert gå och se gymnaster som gör tripplahopp och piruetter och det här är inte en tävlingsform, det här är en konstform.